Oliver Stanisic, ni har precis avslutat träningspasset här på Bravida. Sista träningspasset inför morgondagens match mot IK Oddevold. Om vi börjar med träningen, hur var den? Jo, men det var väl en klassisk dagen innan matchträning. Lite taktiskt och vad vi ska tänka på inför morgon. Sen lite smålagsspel som man kommer in i rytmen och tempot. Vad ska ni tänka på imorgon då? Nej, egentligen som träningsmatch är träna på våra grunder, våra spelidé. Jag tycker vi börjar visa det mot Falkenberg redan. Och fortsätta på den banan. Både defensivt och offensivt. Släpper ju inte in någon boll mot Falkenberg. Och det är väl tanken att vi ska fortsätta hålla det tätt. Ja, vad var din bild av årspremiären mot Falkenberg? Först och främst är det väldigt roligt att få göra debut här i Öyströjan. Sen tycker jag vi gör en väldigt bra match. Vi kommer ut, de är väl lite piggare i början, men det är väl inte så konstigt, de har två matcher i benen redan. Vi kommer ut i en premiär, nya spelare runt omkring. Men sammanfattningsvis skulle jag säga att vi genomför en väldigt bra match. Kommer bra upp i tempo och hittar bra kombinationer. Har flera lägen faktiskt till att utöka ledningen, men det blev bara två bollar. Och för egen del, hur kändes det? Lite ovant, jag är inte helt inskolad på mittfältet ännu. Men tyckte jag löste det relativt bra, men kan förbättra det absolut, men det kommer. Ja, för du spelar egentligen mittback, är du mest vanlig. Vad är skillnaden, de största skillnaderna skulle du säga? Den största skillnaden är väl att du har spelare runt omkring dig hela tiden på mittfältet. Som mittback är jag ju van att ha alla spelare framför mig. Nu är det ju lite annorlunda att tänka vad man har i ryggen och vad man ska ha, göra av med bollen direkt när man får den. Men samspelet med Jakob och Simon och snackar jättegött och tycker det funkar bra. Du blev ju både utbytt och sen inbytt igen. Har det hänt? Ja, nej, det har aldrig hänt. Det är första gången. Skippa gärna att göra det en gång till. Det var riktigt kallt att komma in där sista 10. Men Jakob fick känningar och då fick jag kliva in och alibi spela lite. Annars, hur har din första tid varit här i ÖIS? Det har varit bra. Jag trivs jättebra. Jag har kommit in i gänget. Där känner alla spelare. Så det är bara bra saker kan säga än så länge. Jag hoppas att det fortsätter så. Tack så mycket och lycka till imorgon. Tack.